Ah, just farted. Ja! Du ska ju på bäst gå och runka sen. Nej, men det kan du göra själv. Ja, du vet, basen är Sankt. Det är en synbas. Nej! Nej! Nej, men jag tror att jag blev när jag hörde. Nej! What do you say about this productive day? Så kul. Nej, vad ska jag? Nej, vad ska jag? Ja, nice. Ja, just det. Han tror jag är faktiskt. No means no. Är det här visst? Gurra! Obliterationist! Det lät säkert skit. Okej. Nej, han slutar sig. Så han alltid säger bara retard enkelt i bakgrunden var. Jätteidiotiska saker. Det var fel, Hussein.